Ni förlorar, varför förlorar ni? Vi var ju förlamade första kvarten. Jag kommer inte ens ihåg siffrorna, men vi ligger väl under med... 18-2 tror jag. Ja, 18-2. Vi är helt inte alls med. Men sen tycker jag att vi gjorde en fantastisk upphämtning. Och det får man vara stolt över, men alltså första perioden var katastrofal. Vad säger du om din egen insats? Känns skönt att bara... Alltså det enda man kunde göra när man ligger under som är sådär mycket är bara att, det är bara att köra. Och det är jag nöjd över min egen insats och att jag kunde få med alla andra. Så att vi kunde komma ikapp. Två förluster på raken nu då? Ja. Tråkigt. Nej, det är inte så kul. Men jag är nästan säker på att vi kan ta det sen i slutet av säsongen. Vilka möter ni nästa match? Bra, hemma på lördag. Är det vinst? Ja, förhoppningsvis. Tack så varmt. Tack.